Hej Helena! Visst är det fantastiskt, vi har vår egen landshövding med här. Det är lite imponerande. Roligt att se dig. Och du är domare i klimatmatchen. Vad är det för någonting? Ja, alltså jag är inte domare. Nej, förlåt. För jag, du leder jag ska, klimatmatchen. Jag Henrik Ny är domare. Ja, precis. Och klimatmatchen, det är en möjlighet för de som deltar. 16 deltagare har vi. Och det är företag, politiker och föreningar. Och de får oavbrutet får de skryta om det de gör för att förbättra och minska klimatpåverkan. Men även om de är oavbrutna så får de bara en minut i taget på sig. Så det gäller att veta vad man ska säga. Så man måste skryta effektivt? Ja. Och miljömedvetet? Ja, precis. Jag är så imponerad. Kör! Tack så mycket. Till min hjälp har jag en erfaren domare, Henrik Ny. Vi samarbetade i Almedalen förra året och utsåg en värdig vinnare där. Henrik Ny är hållbarhetsforskare på Blekinge Tekniska Högskola. Jobbat med miljöfrågor i över 20 år och 17 av dem som forskare. Tack så mycket. Jag tänkte bara snabbt tacka för att jag får vara här. Jag tycker det är väldigt spännande att kunna fortsätta efter förra året. Och det vi ska göra här är alltså att titta på hur de här organisationerna har jobbat med en vision, det första steget. Och sen hur de planerar att ta sig till visionen. Och slutligen hur de har börjat agera i linje med den här visionen och planen. Vi vill gärna att se en koppling till verksamheten och att det är ambitiöst, men också att det känns som att det här har med den här organisationen att göra. Vi förväntar oss olika spelstilar i den här matchen, och det är precis som det ska vara. Det finns många sätt att bli hållbar på. Men det handlar ändå om att vi ska säkra kontraktet till nästa säsong, den här fossilfria säsongen. Låter bra. Det är lika bra vi kör igång. Och vi har som sagt var 16 stycken deltagare, politiker, företag och organisationer. Och den första frågan då, som de tävlande ska svara på, det är, året är 2045, din organisation eller företag är fossilfri. Hur ser fossilfriheten ut? Och vilka är det då som ska tävla? Spänningen är olidlig, jag kommer nog lotta. Jag tar helt enkelt två stycken polkagrisar och de har namn på sig. Magnus Oskarsson är först ut. Och du tävlar mot Tony Christensen, ordförande för föreningen Medveten konsumtion och Sverige. Och när vi då kör igång så vill jag gärna också att ni presenterar er väldigt kort. Ja, det kanske vi förresten ska göra innan vi kör igång tävlingarna. Vi går helt enkelt en liten runda bland de tävlande. Och du får börja, Magnus. Du har 10 sekunder på dig. Du ska säga vad du heter och vad du representerar. Magnus Oskarsson ifrån Ödeshög, Östergötland. Jag sitter i miljö- och jordbruksutskottet i riksdagen. Tack. Då kör vi Mona. Mona Fossberg, socialdemokratisk kommunalråd i Jönköping med ansvar för samhällsbyggnadsfrågor bland annat. Mats Gren, moderat riksdagsledamot från Huskvarna och Jönköpings län. Tidigare kommunalråd i Jönköping och nu vice ordförande för riksdagens arbetsmarknadsutskott. Mattias. Mattias Fönell. Och jag arbetar på HSB Göta som strategisk projektledare inom hållbarhet. Emma. Yes, Emma Hult, riksdagsledamot för Miljöpartiet. Och det är jag för att jag försöker göra världen bättre. Och Susanne. Susanne Rudenstam är chef för Sveriges träbyggnadskansli som är bransch- och intresseorganisation för träbyggnadssektorn i Sverige. Och med oss på länk har vi då också ett antal tävlande. Och det är Göran Lindell. Har vi Göran med oss? Nej, det verkar faktiskt inte som vi har det. Men Tony Christensen hoppas jag vi har med oss. För honom har jag lottat fram här. Ja, men han är här. Han är här. Tony Christensen, jag är ju här idag som styrelseordförande för Medveten konsumtion. Så det är som en nationell förening för hållbar konsumtion helt enkelt. Välkommen. Tackar. Vi har Kai. Ja, det stämmer. Kai Törk, informations- och hållbarhetschef på Max Burgers. Och Niklas Flyborg.
Yes, jag är här. Hej, Niklas Flyborg heter jag. Jag är vd på Cybercom Group som är en digitaliseringskonsult som leder när det gäller digital hållbarhet. Välkommen du också, Karin Stenmar. Yes, Karin Stenmar heter jag. Jag är chef för hållbarhet för Folksamgruppen, pension och försäkring i Sverige. Välkommen, Mattias Goldman. God morgon, vilket gäng. Mattias Goldman heter jag. Jag är hållbarhetschef för Sweco. Välkommen du också, Matilda Jarbin. Ja, hejsan. Jag är hållbarhetschef på Godsinlösen, GIA, i Staffanstorp. Och vi jobbar med cirkulär ekonomi och återbruk. Välkommen du också, Björn Bergstrand. Hejsan, Björn Bergstrand. Jag är hållbarhetschef på Kommuninvest. En kommunal kreditorganisation som ägs av nästan alla Sveriges kommuner och regioner. Välkommen, välkommen. Charlotta. Har vi Charlotta? Ja, hej. Ja, jag är här. Jag är chef för hållbarhet och kvalitet på Coop. Och också ordförande i NMC, Nätverket för hållbart näringsliv. Välkommen du också. Och sist men inte minst så har vi Södra som ju vann klimatmatchen förra året. Och då undrar jag om jag har Lena Ek eller Henrik Brodin med mig. Det är Henrik som är med idag. Hej hej. Hej hej, du ska försvara titeln. Ja, det är mitt mål. Det är ett väldigt starkt startfält även i år. Så att, jag ser fram emot en spännande match. Och som sagt, Henrik Bodin, Södra Skogsägarna, ansvarig för affärsutveckling på energisidan och för ett program som heter Ett fossilfritt södra. Välkomna. Då återgår vi till själva tävlingen. Nu har ju faktiskt Magnus Oskarsson och Tony Kristensen fått ladda lite. Och vi går först ut med Magnus. Nu har du en minut på dig och sen kommer jag att blåsa i visselpipan. En minut. Hur ser fossilfriheten ut 2045? Varsågod. Tack för ordförande för det. Och jag glömde säga också att jag representerar Kristdemokraterna i riksdagen. Glömde jag säga. Fossilfritt framåt. Ja, jag tror att för att nå det här stora, viktiga miljömålet till 45 så krävs det några saker som jag tror är viktigaste faktiskt. Och det är att vi har en... Alltså landsbygden kommer vara väldigt viktig tror jag för att få nå dit. Jag tror att vi behöver ha mer betande djur. Jag tror att det är viktigt att vi... Faktum är ju att tack vare nötdjuren så har vi ju det mest... så vi har så viktigt som tack vare jordbruket då gör och de betande djuren. Men sen så är det också naturligtvis också att vi har en aktiv skogspolitik. Att vi har att skogsägarna känner att det finns en bra skogspolitik som gör att man törs och vågar driva sitt skogsbruk. Det går fort här. Det gör det. Då går vi över till Tony Kristensen. Varsågod, en minut. Tack så mycket för det. Ja, men, fossilfrihet för medveten konsumtion handlar ju helt enkelt om att skapa en efterfrågan på det som är fossilfritt. Har vi en efterfrågan på det och bara konsumerar det som är fossilfritt så kommer ju allt annat dö ut automatiskt. Så att, det vi jobbar med redan nu och det vi jobbar med 2045 är naturligtvis att göra det så enkelt som möjligt för konsumenter att konsumera fossilfritt, konsumera cirkulärt och konsumera hållbart på olika sätt. Och det gör vi ju genom våra olika guider, våra kampanjer, våra utbildningar och genom att själva såklart med våra anställda vara fossilfria i stort sett redan idag och 2045 naturligtvis helt och hållet. Och lösningarna finns på plats, de finns ju redan idag. Och det handlar ju bara om att vi inte i tillräckligt stor grad konsumerar det, vare sig publikt, privat eller som företag. Och där är ju vår roll helt enkelt att skynda på den omställningen ännu bättre. Säga, gör så här, det är roligare för dig, det är bättre för dig och det är bättre för planeten. Där stoppar vi. Det gäller att prata ända in i mål. Ja, vad säger domaren här? Som alltid, det är lite, jag tycker vi har lite olika spelstilar här. Lite olika fokus och det är helt som det ska. Så det är lite svårt att döma naturligtvis. Vi jämför inte exakt samma sak. Men aktiv skogsbruk, landsbygd, betande djur, bra saker. Också bra med hållbar konsumtion. Jag bedömer det ändå som i det här fallet att det här med hållbar konsumtion har lite större genomslag. Så jag dömer till fördel för
hållbar konsumtion, medveten konsumtion är. Då är det alltså Tony som går vinnande ur den här duellen. Då lägger jag hans polkagris här. Och som lite tröstpris, Magnus, så får du ju en polkagris. Oh, det var ju fantastiskt. Ja, och tack för en bra insats. Tack. Då gör vi en ny match. Ja, jag blandar här. Nu ska vi se. Mona Forsberg. Du är redo. Mot Mats Gren. Vad otippat. Ja, vi har startat tiden för dig, Mona. En minut från mig nu. Jönköpings kommun har nu blivit prisad vid olika tillfällen för att vi bygger smarta samhällen. Vi har en massa smarta plusenergihus där vi också varit värda i nationella utställningar. Våra kommunala byggnader har vi ställt om så att det innebär att de förbrukar mindre energi, mer solceller på taken men också mer av trähusbyggnation. Vi har jobbat väldigt mycket med mobilitet så att de som reser gör det i huvudsak med cykel eller kollektivtrafik. Stora satsningar har gjorts så att det finns ett sammanhållet och smart säkert cykelvägnät i hela kommunen med tydliga markeringar. Jönköpings kommun har arbetat aktivt under många år i utredningar och styrelser och kan nu glädjas åt de satsningar som finns både när det gäller spårvagn men också höghastighetståg. Det är bussar som går på el eller biogas såklart, men vi har även fått tillbaka spårvagnar i Jönköping vilket man kan åka med från Bankeryd genom Tabergsedalen men också från centrum och de nya stadsdelarna kring Munksjön. Längre resor kan numera ske med höghastighetsjärnväg där Jönköping är knutpunkten för att ta sig vidare ut i Europa. Detta arbete gör vi inte själva, det gör vi tillsammans. Så är Jönköping 2045. Wow. Snyggt, ända in i kaklet. Då är det Mats tur. En minut från mig nu. Tack så mycket. Ja, nu ska ju inte det här bli en sån här typisk vänsterbatt där man konstaterar att alla är överens. Där. Men jag kan säga att jag skriver väl under på nästan allt som Mona pratar om hur man arbetar i Jönköpings kommun och också att förmånen att tillsammans Mona och Emma Hult också var med och starta en del av de här processerna. Men hur når vi då fossilfrihet 2045? Ja, framförallt tror jag att man måste konstatera att de stora partipolitiska skillnaderna i Sverige när det gäller miljöpolitiken då handlar ena sidan om tillväxtfientlighet och teknikoptimism. Och vi behöver kombinera ökat välstånd med lägre utsläpp. Vi skulle skryta lite också. Kan säga att under den moderatledda alliansregeringen så minskade vi Sveriges utsläpp med 20% men ekonomin växte med 10%. Under den rödgröna regeringen har utsläppen minskat med knappt 1% per år. Det håller inte. Vi måste vara teknikoptimistiska och se till så att vi får största möjliga effektivitet för varje satsad krona och en fossilfri energi- och tekniksektor. Tack. Tack så mycket, Mats. Då går vi till domaren. Återigen, det är inte lätt att döma här kan jag säga. Det är alltid bra som ni har sagt. Och egentligen så vill man gärna höra från alla både vad de vill nå och vad de har för plan, men det har vi inte riktigt möjlighet till här, så jag får döma på det jag har hört då. Jag känner att jag blev Jönköpings kommun med tanke på de konkreta satsningarna som nämns, dock ändå en eloge för inlägget här om att vi måste ha med oss tekniken in i framtiden. Så jag dömer till förmån för Jönköpings kommun. Ja, det betyder att Mona Forsberg går vidare i tävlingen. Och Mats Gren får en polkagris. Så lämpligt. Tack. Nu vill jag bara kolla ifall en av våra tävlande som vi har eftersökt här, Göran Lindell, finns med oss på länk. Gör han det? Nej, det verkar inte så. Då kan jag inte ha med honom i lottningen helt enkelt. Så jag tar bort honom. Så. Nu kommer jag... Kai Török mot Susanne Rudenstam. Ja. Kai Török är först ut. Är du beredd? Det blir en minut från och med nu. Ja, tack. Max har som första matföretag i världen blivit klimatpositiva 2018. Och 2019 fick vi pris av FN för det. Men det är inte samma sak som att bli fossilfri. Jag tror att vi gissar vilt att vi blir fossilfria 2032 som första matföretag i världen till 95%. Och det beror på två saker. Fossilbolagen börjar kollapsa under 2010-talet. Under 2020-talet så kommer de tappa makten över politikerna. Och det är det som gör att skattesystem och annat kommer börja gynna förnybart istället för fossilt. Vi kommer
att ha Sveriges godaste burgare även i framtiden. Och svenska folket kommer att älska burgare med väldigt låg klimatpåverkan ännu mer än vad de gör idag. Tack. Ja, du är helt enkelt färdig. Vad bra, tack så mycket. Ja, det kanske blir pluspoäng för det. Vi får se vad domaren säger. Då går vi till Susanne Rudenström, chef för Träbyggnadskansliet. Kör hårt, en minut. Ja, sommaren 2045, då lagar vi köldskador efter en lång, kall, hård vinter med kyla och snö i hela landet. Vi har klarat det och är tillbaka till normaltemperaturer. Och som svar på frågan, hur blir vi fossilfria 2045? Vi blir inte fossilfria 2045 om vi inte ställer om byggindustrin till en betydande andel byggande i trä och ett fossilfritt byggande på riktigt. Träbyggnadsindustrin är ledande och levererar ett betydande klimatpositivt bidrag till resten av byggindustrin. Driver dessutom på med både system och processer för den nya byggindustrin. Mm, du slutar där. Du har någon sekund till, men ja, där var en hård match. De är så konkreta så de säger sitt på mindre än en minut. Ja. Ja, hur går det med Max hamburgare mot Träbyggnadskansliet? Ja du, inte lätt kan jag säga vad domar här. Två mycket bra upplägg och bra att ni tittar ut på systemet i stort och så. Jag tror jag är lite mer nyfiken på vad... Jag börjar med att träbyggnad i det här fallet, så träbyggnad vinner. Och jag är nyfiken på att höra hur ni följer upp det här med planer. Och, ja, det får och vi höra mer om i nästa omgång. Susanne, jag lägger din polkagris i de som går vidare. Och Kai, tack så jättemycket. Vi skickar din polkagris på posten. Tack. Bra, då går vi till nästa match. Här har jag två stycken tävlande. Emma Hult, Miljöpartiet. Och Mattias Goldman, hållbarhetschef på Sweco. Vilken match. Oh, verkligen. Ja. Emma, är du beredd? Ja. Ja. En minut från och med nu. För Miljöpartiet är fossilfrihet en självklarhet. Och som politisk parti så är vår absolut viktigaste uppgift för att uppnå det att ge alla andra rätt förutsättningar och de styrmedel som behövs för att företag, organisationer och också privatpersoner ska kunna ställa om. Under slutet av 2010-talet så drev vi igenom regeringens första klimatpolitiska handlingsprogram. Men Miljöpartiet är inte nöjda. Vi har också tagit fram en klimatfärdplan som har mål om hur vi ska uppnå fossilfrihet och leva upp till dem som Miljöpartiet var med och drev igenom i sin första regering, mål enligt Parisavtalet. Vi behöver höghastighetståg i Sverige, vi behöver bygga mer i trä, vi behöver en hållbar konsumtion. Och ja, den energi som vi producerar, den måste vara förnybar. Det är många som behöver göra det här, men Miljöpartiet behövs i regering. Det är uppenbart. Det är då det händer. Det är då vi ser att vi har en riktigt hållbar och klimatsmart regering och politik i Sverige för hela världen. Ja, väldigt snyggt. Väldigt snyggt. Verkligen promenerat in i mål där. Så där. Då är det din tur, Mattias. Varsågod. En minut från och med nu. Fossilfrihet 2045, det är verkligen förveklingar. Vi ska vara klimatpositiva 2030. Det ska vara klart bättre för klotet, för medmänniskorna och för andra arter att vi finns än om vi inte fanns. Men klimat räcker inte heller, utan vi maximerar synergierna med de 17 hållbara utvecklingsmålen och nollar målkonflikterna. Vi är 100% fossilfria, vi är 100% cirkulära. Och vi är 100% klimatpositiva. Och det bästa av allt är att det lönar sig. Vi får de bästa medarbetarna som söker sig till oss och stannar hos oss när vi är ledande i hållbarhet. Vi får kunder som ratar konkurrenterna när man är svagare än vad vi är på klimat och hållbarhet. Och vi får kommuner och företag som vänder sig till oss och säger de där målen som ni redan har uppfyllt, de vill vi också ha hjälp med att uppfylla. Och inte minst får vi en sån som mig att stanna kvar lite till och kanske rent av få en minut till, hoppas jag på. Snyggt, Mattias. Ja, det är inte lätt att vara domare, jag förstår det. Ja, vad säger du? Två mycket bra inlägg måste jag säga. Och som ni förstår, lite helt olika branscher vi pratar om här. Ja,
båda lyfter fram en bredare bild och det tycker jag är bra. Och ja, så jag lutar ändå åt Sweco här. Att Sweco visar på bortom fossilfrihet och ja, i ett annat forum får ni möjlighet att ta det här ännu mer, det är jag säker på. Men här vinner Sweco. Bra, jag lägger Mattias i högen för de som går vidare. Och Emma Hult, en välförtjänt polkagris. Tack. Tack Emma för god match. Tack själv Mattias. Sådär, vi går vidare till nästa match. Charlotta Szepanskowi och Matilda Jarbin. Det är alltså hållbarhetschefen på godsinlösen. Godsinlösen Matilda och Charlotta, hållbarhets- och kvalitetschef på Coop. Ja, det lär bli en jämn match. Charlotta, du är beredd. En minut från och med nu. Vi äger inte lika mycket prylar 2045 och Coops medlemmar kan låna hyra allt ifrån verktyg och leksaker till fordon och festlokaler. Det här har gjort att vi inte längre behöver bo på lika stora ytor och inte behöver äga våra egna bilar. Coops gemensamma ägda sol- och vindkraftspark uppgraderas just nu för att bli mer effektiv. Vi är väldigt glada att vi för några år sedan valde att se hållbarhet som målet istället för fossilfrihet. Vi fick med oss leverantörer och hela branschen och vi kan nu se Östersjön återhämta sig och den biologiska mångfalden öka samtidigt som vi har säkrat fossilfri energi längs med hela leverantörsledet. Fossilfria förpackningar och fossilfri energi i bilar och lokaler är såklart en självklarhet. Tack! Bra jobbat och du fick några sekunder till godo där. Men vi går till nästa tävlande. Matilda, är du beredd? Kör hårt, en minut från och med nu. Ja, jag är beredd. Tack. På GIAB har vi en vision att vi ska vara en internationellt erkänd katalysator för cirkulär ekonomi. Och som vi vet, cirkulär ekonomi det går hand i hand med klimatet och vi är redan idag klimatpositiva. Så det viktigaste vi kan göra det är att växa mer och utanför Sveriges gränser. Vi, till 2030 så ska vi ha helt fossilfria transporter. Och därför är det också viktigt att vi sätter krav på våra samarbetspartner. Som de logistikbolag som vi anlitar. Att de också har fossilfri fordonsflotta. Så att absolut det viktigaste vi kan göra det är att ha kvar vår kurva. Där vår omsättning är korrelerad med en besparing av koldioxidutsläppen. Mm. Tack så mycket. Det är bra att ni sparar lite tid åt oss, för den går fort ändå. Ja, vad säger domaren? Ja, vad säger jag? Jo, som sagt, två mycket bra inlägg igen. Och Coop pratar bredare om hållbarhet och godsinlösen. De är redan fossilfria. De är olika stora och de har olika påverkan. Men jag... vågskålen tippar ändå över åt Coop i det här fallet. Så... Coop går vinnande ur den här striden. Det betyder att Charlotta hamnar i semifinalen. Och Matilda, efter en god kamp, får en polkagris på posten. Vi hastar vidare. Nu är det Mattias Tunnell, strategisk projektledare hållbarhet HSB Göta. Och Karin Stenmar, hållbarhetschef på Folksamgruppen. Ja, det kan bli en tuff match. Då ska vi se. Mattias, du är först ut. En minut från och med nu. Tack. HSB har närmare 1 miljon medlemmar 2045. Nästan var tionde svensk. Bor i en HSB-lägenhet. Så vi är många och vi har stor kraft till förändring. Och 2045 så är fossilfrihet naturligt. Det är så vi lever. Vi har en medvetenhet om planetens gränser och hur vi lever hållbart. Och vi agerar efter det. Och det är inte svårt, för hela samhället är hållbart. Och de varor och tjänster som vi köper är fossilfria och hållbara. HSB bygger och renoverar fossilfritt. Vi transporterar oss och varor fossilfritt och vi värmer våra hus fossilfritt. Allt annat tillhör historien. Inom HSB finns många möjligheter. HSB är också med och utvecklar de lösningar som vi använder 2045. Tack.
Tack, säger jag också. Bra, då är Karin beredd. Karin Stenmar, varsågod. Tack så mycket. Ja, 2045 så lever Folksam sin vision att våra kunder ska känna sig trygga i en hållbar värld. Vi har över 4 miljoner kunder och 440 miljarder i förvaltat kapital. Och det är just det som är det viktiga här när vi ska ställa om vårt samhälle till mer hållbart. Våra mest väsentliga utsläpp är såklart egen verksamhet där vi kan leva som vi lär. Men det handlar också väldigt mycket om vår skadereglering, hur vi hanterar både bygg- och bilindustrin, även våra kunders konsumtion. Det ska ske cirkulärt, det sker redan idag till viss del cirkulärt. Och sen har vi förvaltning av våra kunders pengar, vilket är en jätteviktig del i omställningen som jag sa. Och där handlar det om att till 2050 i alla fall ha en fossilfri kapitalförvaltning. Och där har vi gått igenom tillsammans med några av världens största pensionsbolag. Åtagit oss det att vara fossilfria i vår förvaltning. Och då handlar det om 46 tusen miljarder svenska kronor att påverka runt om i världen. Så att både vara konkret och vara visionär är vårt mål. Och som sagt, 2030 i egen verksamhet och 2045 i andras verksamhet. För vårt ansvar stannar inte i vår egen verksamhet utan också andras. Där var vi i mål. Jag vänder mig till Henrik här. Ja, som vanligt lite svårt. Två stora organisationer, stor påverkan på klimatet. Både egen verksamhet och vi andra. Jag lutar över här åt Folksam på grund av lite mer konkret beskrivning där på slutet. Men det var målfoto på detta. Så, ja. Vem tog Folksam, det? Folksam vann. Folksam vann. Ja, det betyder att Mattias får tröstpriset, en polkagris. Tack. Bra jobbat. Och Karin hamnar i semifinalen. Nu är det så att jag har tre lotter kvar eftersom vi saknar en deltagare. Det betyder att den här lottningen blir väldigt viktig för den som då blir över går ju direkt till semifinalen. Ska vi se. Björn Bergstrand måste göra sig redo. Och Henrik Brodin. Ja, nu så. Då så, Björn Bergstrand, hållbarhetschef på Kommuninvest mot Henrik Brodin, strategisk affärsutvecklare på Södra. Då är det Björn som gör sig beredd, en minut från och med nu. Hur går det för Björn? Han pratar men vi hör inte. Mute. Det är ju walk over här, vad är detta för något? Har vi inte Björn med oss? Han är mutad. Men mutad. Ja, du har inte ljudet på, Henrik. Är Björn, menar jag. Ja. Ja, jag får blåsa av där. Du hörs inte, Björn. Nej, jag är jätteledsen. Ja, jag gör så att Björn får tävla mot Niklas Flyborg istället. VD och koncernchef på Cybercom Group. Och så får vi hoppas att Björn får igång sitt ljud så han kan ta sin minut också. Men då Henrik, du som ska försvara din titel, du får börja nu. En minut. 2045 minns ingen den traditionella skogsindustrin. Ingen pratar längre om sågverk och massabruk, men man har numera biokombinat som hjärtat i den moderna cirkulära ekonomin. In kommer fortfarande träden som delas upp för att maximera klimatnyttan och bli byggmaterial, möbler, förpackningar, kläder, kemikalier och energi. Men det kommer även in återvunnet material som integreras in i processen och kombinaten är helt självförsörjande på såväl energi som insatt kemikalier. Avverkningen i skogen görs med energieffektiva hybrider där man... Men där behövs det tillföras flytande energi. Det är såklart biodrivmedel som produceras i kombinaten av de grenar och toppar som blir över när man avverkat. Intransporterna är elektrifierade, men transporterna till kund görs fortfarande på flytande energi. Stor del går med båt och sjöfarten har ställt om till fossilfritt. Våra båtar går på metanol från el och den biogena koldioxid som vi fångar in från vår industri. 2045 har vi visserligen största delen digitala möten. Men när vi träffar våra kunder över hela världen flyger vi till dem på biojet som såklart även den framställs i kombinaten. Men det är från barken som blir över. Idag. Tack så mycket Henrik. Innehållsrikt, men du hade mer att säga. Då ska vi se. Björn, har du möjligen fått ordning på ditt ljud?
Jag hoppas det. Hör ni ja, mig? Ja, det har du faktiskt. Vilken tur. Då har du ja, en minut från och med nu. Tack. Amen. Censuren slår till. Jag vet inte vad du gör, för nu hörs du inte igen. Ja, han ser uppgiven ut, Björn, faktiskt. Det är svårt att tävla om man inte hörs. Niklas Flyborg, du får hoppa in här istället. Vem är det som pratar? Ja, vi hör dig. En minut från och med nu. Tack så mycket. Som ni vet så idag så fokuserar vi mycket av vårt klimatarbete på minskning av våra egna utsläpp och ni vet, negativ klimatpåverkan. Och det behöver vi ju alla vara med och jobba med för att minska vårt fotavtryck. Men nu är det ju dags att gå till det här med handavtryck också och titta på positiv klimatpåverkan. Vilka lösningar kan vi som företag erbjuda? Och om världen ska begränsa temperaturökningen till 1,5 grader så kommer det inte räcka med att enbart se på företagorganisationer som utsläppare och som en del av problemet. Utan det är hög tid att vi också börjar se på vilka företag som erbjuder lösningar. Och då 2045, då har vi på Cybercom och många utan ni andra här också, då har vi gått från det vi kallar best practice till next practice. Våra medarbetare i Cybercom är hållbarhetskonsulter 2045, precis lika mycket som digitaliseringskonsulter. För att insikten om att digitalisering är det mest kraftfulla verktyget faktiskt för att skapa ett hållbart samhälle har slagit igenom ordentligt då. Och 2045 har vi ungefär hälften vår omsättning från publika sektorn istället för 35% som vi har globalt idag. Ja, tack så mycket Niklas. Ja, tack. Det här var en lite rörig match men ja. Ändå. Bara så att jag är med här, vilka är det som jag ska bedöma? Det är Niklas Flyborg, vd och koncernchef för Cybercom Group. Ja. Och Henrik Brodin, strategiska affärsutvecklare Södra. Det är de som tävlar mot varandra. Nej, det är ingen lätt match kan jag nej, säga. Nej, det var ingen lätt match. Jag gillar det här med handavtryck, det ska jag komma ihåg. Jag gillar också biokombinaten. Ja, jag lutar åt handavtrycket i det här fallet. Jag vill höra lite mer om det. Så det blir alltså Niklas Flyborg på Cybercom. Ja, nesligt för Henrik Brodin som skulle försvara sin titel. Men du får en polkagris på posten, Henrik. Och Niklas Flyborg gjorde en snygg spurt där och går vidare. Jag har blir ett enda försök till med Björn Bergstrand. Får vi se om du hörs. Säg någonting. Ja, jag pratar på så mycket jag kan. Hör ni mig? Ja, vi hör dig. Men du får faktiskt bara en halv minut nu, för vi ligger efter i tidsprogrammet. En halv minut, Björn Bergstrand. Varsågod. Okej. Jag håller med Mattias. År 2045 är fossilt ett minne blott. Kommuninvest som finansierar kommunsektorns investeringar gör så enbart i förnybart eller fossilfritt. Kommunsektorn är med andra ord helt omställd. Aktiviteterna inom CO2-återvinning skapar nya rena bränsle- och energilösningar. Husen är plusenergihus, genererar mer energi än de förbrukar. Det befintliga fastighetsbeståndet har uppgraderats och solpaneler täcker alla tak. Dessutom markerar 2045 20-årsjubileet av EU. Tack Björn, roligt att vi fick höra dig i alla fall. Ja, och han går ju vidare. Och nu är det så att vi har 8 stycken semifinalister och vi har väldigt ont om tid. Det gör att vi kommer att dra ner tiden för de här. Så att svaret på frågan, hur ser planen ut för att nå fossilfrihet? Där har man 30 sekunder på sig. Och domaren måste också vara oerhört snabb i bedömningarna. Det här blir jobbigt för oss allihop. Men jag gör en ny lottning. 2 stycken. Charlotta från hållbarhets- och kvalitetschef på Coop. Och Mattias Goldman blir det första semifinalparet. Charlotta, 30 sekunder från och med nu. 2021 har alla våra inköpare nyckeltal som gör att vi successivt men snabbt förbättrar vårt sortiment utifrån ett holistiskt perspektiv. Fossilfria leverantörsled premieras. Det ger ett lägre fotavtryck i våra hållbarhetsdeklarationer som vi transparent visar upp för alla våra kunder. 2023 startar vi crowdfunding och börjar investera i sol och vind. 2025 lanserar vi vår digitala plattform. Vi samarbetar med digitala entreprenörer. Först ut är ett leksaksbibliotek i Göteborg. 2030 har vi fått förpackningar.
Ja, jag är ledsen. Vi hann inte allt, men vi hann ganska mycket. Mattias Godman, kör hårt en halv minut från och med nu. Vi följer det vackraste jag vet, Parisavtalet, där varje land har sin nationally determined contribution. Och i fredags lämnade alla svekoländerna in sin nationella plan. Vi ska nå målen, men hur man gör det utformar man själv. Men vi vet bara hur vi klarar ungefär 2/3. Hade vi vetat allting redan nu, då hade målet varit för lågt satt. Ja, och det gjorde han på mindre än en halv minut. Ja, ja, det är då... Är det bara att bedöma det här snabbt, Henrik? Jag tar Coop i det här fallet på grund av ökad konkret grad. Men tack, stort tack för bra insats. Och Mattias Godman, du kommer att få en polkagris från Gränna. Hoppas den smakar. Tack också för din medverkan. Och Charlotta går vidare i tävlingen. Snyggt. Lycka till, Charlotta. Vinn hela så gör jag moraliskt tvåa. Så kan man tänka. Då går vi vidare. Då har vi Björn Bergstrand och hoppas att han har ljud nu. Och Tony Kristensen. Det är alltså ordförande för föreningen Medveten konsumtion i Sverige, Tony. Och Björn, hållbarhetschef på Kommuninvest. Björn, kör på så länge ljudet håller. 30 sekunder. Nej du, det går inte. Ja, vi prövar med Tony istället och så hoppas vi att ditt ljud kommer tillbaka. Tony, varsågod, 30 sekunder. Men fantastiskt. Ja, men jag pratade tidigare om att fossilfriheten kommer drivas av efterfrågan av konsumenter. Och, det är ju där vi kommer in som medveten konsumtion. Och då handlar det om kapacitetsbyggande. Vi når ju redan ut idag till ett antal tusen medlemmar och följare. Och för dem går det ju bra i resan mot fossilfrihet. Men vi kan bara nå det här om vi når ännu fler. Om vi når alla, om vi får alla att bojkotta de fossila alternativen. Och konsumera det som är lite mer fossilfritt, lite mer cirkulärt. Och därför jobbar vi nu med en knivskarp plan för att bli plattformen som verkligen kan hjälpa till. Att, tack så mycket för det. Björn, är du med oss? Jag tror han säger att han känner sig besegrad. Ja, du får en polkagris. Och Tony, du kommer få en ny mottävlande. Och det är Mona Forsberg med oss här i studion. Mona, 30 sekunder, varsågod. Vi arbetar efter POU som är våra program för hållbar utveckling. Där finns det tydliga mål kopplade också till budgeten som är oerhört viktig. Vi ska i september månad nu besluta i fullmäktige om tydliga riktlinjer för jordbruksmarkens värde. För att vi ska värna den marken bättre men också se till att vi har en livsmedelsförsörjning framöver. Vi arbetar innovativt med innovativa lösningar tillsammans med högskolan. Vi ställer krav vid olika markanvisningar. Vi ser också till att vi upphandlingar, att vi väljer smarta och hållbara produkter. Bra. Då så. Ja, vad säger du? Jönköping vinner på mer konkret färdplan i det här fallet. Snyggt jobbat, Mona. Tony Kristensen, tack för din medverkan. Här kommer en polkagris med posten. Vi går snabbt vidare. Det är Susanne Rudenstam mot Niklas Flyborg. Susanne, en halv minut från och med nu. Ja. Träbyggsektorn är i stort sett fossilfri redan nu. Vi är hemma i det biologiska kretsloppet. Nu ska vi ta tag i också det tekniska kretsloppet, utveckla cirkulära affärsmodeller så att vi också kan återbruka vårt fantastiska material. Det bästa man kan göra är att bygga in träet i 100 år, men ju fler loopar naturligtvis vi kan skapa och återanvända träet på vägen, desto bättre är det. Och när vi är klara här så har vi en hel värld att exportera till. Bra, tack Susanne. Niklas Flyborg, varsågod, en halv minut. Tack. Vår plan är klar. Den har tre perspektiv. Kundperspektivet, hållbara och klimatpositiva handavtrycksuppdrag. Medarbetarperspektivet, alla utbildare inom hållbarhet, mångfald och inkludering. Verksamhetsperspektivet, minskad miljö- och klimatpåverkan, hög etik och antikorruptionsarbete på en hög nivå. Tack. Ja, vad säger du om det? Cybercom, återigen lite mer konkret, men två mycket bra inlägg. Så jag tackar så mycket också för Träbygg. Ja. Cybercom går vidare. Nick och Susanne får en polkagris. Varsågod. Snyggt jobbat. Och nu är det så att vi har 4 finalister eftersom Karin Stenmar då
faktiskt gå vidare utan att behöva tävla för det. Och vi har faktiskt bara en enda minut kvar. Så det betyder att på frågan vad man gör just nu så har man 15 sekunder på sig. Och först ut är Charlotte från Coop. Så Coop 15 sekunder från och med nu. I tisdags lanserar vi vår hållbarhetsdeklaration som visar hållbarhetsavtrycket helt transparent för våra kunder, medlemmar och leverantörer. Vi har en metodik för hur vi ska styra våra inköp och samverka med våra leverantörer och vi har testat den här metodiken. Vi har Bloomer, ett program som stöttar digitala entreprenörer och vi har 3,7 miljoner medlemmar. Tillsammans kommer vi göra skillnad. Mm. Härligt, snyggt jobbat Charlotta. Det är bra att ni spurtar så fint. Vi går vidare till Niklas Flyborg. Nu tävlar alla fyra mot varandra och domaren skriver så pennan glöder. 15 sekunder, Niklas Flyborg. Vi integrerar hållbarhet i vår befintliga affär. Vi arbetar i en UN Global Compact för att göra ett avtryck globalt. Vi har anslutit oss till Science Based Target för vetenskapliga mål. Och vi har anslutit oss till 1.5 Degree Business Playbook för att inspirera andra och få konkreta exempel på vad man kan göra. Också snyggt. Mona, du är på plats. Yep. 15 sekunder nu. Vid upphandling av livsmedel så tänker vi smart, svenskt och närproducerat. Vi bygger ut våra cykelvägnät kraftigt. Vi har en avsiktsförklaring med regionen när det gäller kollektivtrafik. Beteendepåverkan, projekt pågår. Regelverk för olika byggnationer. Och vi har ställt om vår bilpark så den är fossilfri. Och sist men inte minst, Karin Stenmar. 15 sekunder nu. 2030, vi var först ut med 2030-mål i finansbranschen och vi kommer absolut vara först med att sätta netto noll 2045 genom påverkan både hos våra kunder globalt och lokalt genom pensionspengar och genom cirkulär skadereglering och ekonomi. Ja, det var en tuff match verkligen. Vi behöver dela ut ett diplom till vinnaren i klimatmatchen 2020. Vad är... Stark spurt och mycket konkret Jönköping, säger jag. Ja, men det är fantastiskt. Mona, du har vunnit. Här kommer diplomet. Trevligt. Välförtjänt. Tack så mycket. Mm. Så, då är klimatmatchen avgjord 2020 och vinnaren är Jönköpings kommun. Tack så mycket.